Tjena! Idag ska vi lära oss en kickflip. Först ska ni tänka på fötterna, framfoten, nästan framme vid skruvarna. Glöm inte att man måste ha båda fötterna på brädan. Skulle komma till det för dig som inte kan det. Och bakfoten ska ni ha som en vanlig ollie. Och när ni poppar ska ni dra den foten dit. Och den andra foten dit. Så att ni kommer iväg med båda fötterna. Brädan kan snurra fritt under fötterna. Och ni ska hoppa rakt ut. Ja, här kommer flippen. Vad fan! Det här var för jävla fin! Det här går inte att grabba. Och jag vill också påpeka att det inte är min egna bräda. Här kommer flippen. Då har vi avklarat dagens trick som är kickflip! Så ni som kan det nu genom att kolla på vår film, var snäll och skicka 100 kronor till ja, adressen står här nere. Skicka gärna pengarna dit så får du klistermärken. Ja. Music.